Och så var vi live igen. En underbar måndag igen som är, det är, ska vi se, det är lite dåligt väder här ute. Det är lite regnigt men inte speciellt mycket farligare än så faktiskt. Och ska kicka igång chatten här också. Ska se till så att alla är anslutna och det är de. Så säger vi live. Varmt välkomna till en underbar måndag med mig. Till alla underbara människor som kommer vara med i chatten så är det som sagt, ska vi se, ska vi fixa till chatten där lite. Vi ska chilla 2 sekunder men vi ska bara snacka egentligen om aktieutdelning. Det är det vi ska prata om lite. Prata lite om, vi pratar väldigt mycket om företagen och hur det går med företagen. Vi snackar om konkurser, har vi gjort många gånger veckor tidigare. Men idag ska vi snacka lite mer om kanske lite, alltså hur ska man tänka på aktiekapitalet och aktieutdelning och hela den här biten. Och kanske lite reglementen. Vi ska inte gå egentligen så himla mycket i just reglementet. Vi ska prata till stor del egentligen om att hur mycket pengar ska man ta ut om man väl får en vinst i ett bolag. Och hur ska man tänka med just vinsten om man är ett bolag. Men innan vi börjar med det, då ska vi snacka om, jag ska inte ljuga och säga att det är världens bästa podd, men det beror ju på i och för sig vad man har för kriterier så att säga. Men man är ute efter en väldigt bra podd och ska man lyssna på Aktörspodden. Idag kom det ett nytt avsnitt med Robert Englund. Får man upp den då eller? Nej, vad händer om jag trycker på den sådär gött? Ja, det hade jag aldrig gjort. Med Robert Englund, en liten företagare som driver sitt företag relativt nystartat i fastighetsbranschen, en fastighetskonsult. Ganska skönt, härligt inlägg. En värmlänning som jag tycker absolut man ska ta sig en titt på om man har lite tid över. Sen vill man stödja det jag gör, egentligen på Moder Johan eller Aktörspodden, om man säger det är ju inte, det är ju inte samma sak, men man stödjer det i slutändet mig så då får man absolut göra det. Det är absolut inget krav, det vill man så får man, man behöver inte. Tack för alla som gör det, jättetack, men det är absolut ingen som helst mening att man måste göra det. Senare Tony, äntligen är det måndag. Ja, äntligen är det måndag. Vi har hela veckan framför oss. Hur har din dag varit idag Tony? Har du fått gjort det som du har velat göra? En sån här vacker dag. I alla fall så är det ju rent som sagt givet för företagspodcast så att säga. Med så är man intresserad av att lyssna lite så får man absolut göra det. Vill man inte så behöver man absolut inte göra det. Men jag tycker avsnittet var faktiskt väldigt bra. Senaste. Men det är, jag är väldigt bias. Får man ju ta, man kan ju inte ta mig riktigt på orden på grund av att jag är väldigt bias med det. Ska vi se, droppar vi frames eller? Är det okej med ljudnivåerna? Håller på att säga, jag har inte tittat till det överhuvudtaget faktiskt. Så att jag ska chilla lite. Jag ska faktiskt gå och stänga. Jag har faktiskt glömt att stänga av datorn där borta. Så jag ska gå göra det. BRB 2 sekunder. För det är, man har ju så mycket telefoner och grejer här på det här kontoret. Ska vi se, jag har ju 2 telefoner men... Senare Jimmy, din going. Jag och Jimmy hade precis ett samtal på telefon om att vi pratade om massa saker som vi absolut inte ska prata om här. Att Jimmy ska komma med till podden. Tony hoppas jag ska besöka podden, om inte jag åker ner och besöker Tony i och för sig. Kanske spela in på poddavsnitt på väg så att säga. Senare Lars, hoppas du har en otroligt trevlig kväll. I alla fall, ganska roligt faktiskt, för att det var just Jimmy och jag som pratade om att det här med aktieutdelning. Så det var faktiskt lite roligt just att, för kände jag bara, det är faktiskt ett väldigt, väldigt bra samtalsämne. Och människor som kanske tror att jag sitter i hur länge som helst för att ta fram programpunkterna, så gör jag inte det. Jag brukar lägga till en timme från 6-7 varje måndag, så brukar jag gå igenom lite vad som hänt under veckan för att ta fram ett riktigt bra ämne eller flera bra ämnen så att säga. Jag tittar lite nyheter och saker och ting som är lite aktivt och som är lite roliga att prata om. Och nu ska vi prata egentligen om aktieutdelning.
För alltså, om vi börjar med det här med enmansbolag då. För en enmansbolag utan anställda som år 2017 tog ut en lön på 369 000 kronor och äger samtliga aktier, alltså äger givetvis hela bolaget själv, blir lönebaserat utrymme 184 500. Till detta ska läggas till kapitalbaserade utrymmen, eventuellt sparad utdelningsutrymme. Det betyder att om vi säger så här att du har gått, om du är ett företag som har gått bra i många många år, så kan du ha ett sparat alltså utdelningsutrymme liksom på ganska mycket pengar ibland, om du inte har tagit ut pengar när du väl har kunnat göra det. Så att, men om vi säger att man inte har ett sånt, om man är ett företag som har tagit ut ett lön på typ 350 000, då kan man ta ut 180 000 i aktieutdelning. Och de här nya reglerna, det är ju 3.12 och alla de här reglerna som har kommit, det är på grund av att staten inte vill att man ska ta ut en låg lön för att bara ta ut aktieutdelning. Bara för att man kan, som ett AB så vinner du ju någon procent på att ta en aktiekapital eller aktieutdelning istället för att ta ut lön, det här med arbetsgivaravgifter och hela den här biten som har att göra. Så att därför betyder det att man vill ställa om det så att du måste ta ut en lön istället. Och ska man se det för, i statens synpunkt, när man väl gör ett sånt anspråk och vad man kan ha för plus och minus för om man är svenska staten, det betyder ju att om man får ju in pengar löpande, helst om vi snackar AB, genom löner, så får du betala månaden efter, den 11 eller den 17. Den 17 tror jag det är nu, men jag ska faktiskt lämna det osagt, inte riktigt jag själv som gör det, men jag tror att det är den 17 som de ändrat det till, som ska betala in arbetsgivaravgifter och sådana här saker. Och det betyder att då får ju staten in pengar hela tiden löpande, medan aktieutdelningen kommer ju en gång om året. Och det betyder ju att även om du kanske i och för sig tjänar någon procent, men det betyder ju att staten inte får in lika mycket pengar månadsvis, utan du får in en gång om året. Så det kan vara en anledning. Sen vet jag inte exakt vad det är, varför den här 3.12-regeln kom till och det ena och det ena. Men det betyder att om vi väl ändå påtalar att vi är ett aktie, alltså ett AB som går, vi säger att vi omsätter 5 miljoner, vi går 5% i vinst. Tjena Horvath, varmt välkommen. Så säger vi att vi omsätter 5 miljoner. Och det blir ett ganska stort AB ändå, om vi ska se till ABs mått mätt. Jag vet inte, går man in och tittar, helst när man kollar konkurser som vi brukar göra, så ligger ju ett AB nästan runt 2 miljoner skulle jag nog ändå säga i snitt. Sen har jag ingen som helst fakta på det, men när jag väl har gjort mina saker så brukar ett AB ligga mellan 1 och 2 miljoner, att man är en ensamföretagare som har ett AB ändå, att man omsätter inte jättemycket pengar. Men om vi är ett AB med några anställda, vi omsätter 5 miljoner, så säger jag att vi har 5% i vinst. Och det betyder att 5% på 1 miljon är 50 000, så det är 5 gånger 50 och det blir 250 000 i vinst. Så att efter ett år, efter EBIT, så har vi 200, eller efter finansiella poster och skatter, så har vi 250 000 i vinst. Så vi har egentligen lite mer, men sak samma, vi ska inte gå in för mycket i grymma småsiffror. Men vi säger att vi har 250 000, så säger folk så här: ska jag verkligen ta ut de här 250 000 som jag har i vinst, eller ska jag inte ta ut någonting? Det har ju jättemycket att göra med hur mycket pengar har du från banken från första början. Har du gått flera år med att inte ta ut pengar i bolaget, så att du har jobbat upp en buffert i bolaget, till exempel, som är, har du 5 miljoner så kanske du ska ha, omsätter du 5 miljoner så kanske du ska ha en 500 000 på banken, eller 300 000 på banken i alla fall. Jag tror att man brukade säga det förr i alla fall, att man skulle ha tre löneutbetalningar på kontot. Jag vet inte om folk har det överhuvudtaget, och jag vet att många gånger under mitt företagande så kan det vara lite si och så med just den biten. Men och sen är det inte ett måste överhuvudtaget att man behöver just ha tre löner på helst om du har lönekostnad på 250 000, då ska du ha 750 000 på kontot, det kanske inte är aktuellt. Men du bör ändå ha i alla fall en månadslön, tycker jag. Där tycker jag att man drar gränsen. Man bör i alla fall ha en månadslön utöver det som man har på kontot, eller alltid, att man alltid har det över. Men då nu hoppar vi över på något helt annat. Men det måste vi göra, för att allting hänger ju ihop när man ska ta ut en aktieutdelning. Att ska man ta ut en aktieutdelning, så betyder det att det måste finnas likvida medel på företaget. För de som inte vet vad likvida medel är, jag vet att de flesta människorna vet vad likvida medel är. Likvida medel är ju alltså hur mycket pengar har jag på banken just nu. Alltså det momentana värdet just nu, om jag går in och tittar på banken, vad har jag då?
Och imorgon, hur mycket kostnader och leverantörsfakturor och hur mycket fordringar har jag som jag ska betala då? Så det betyder ju att du behöver alltså, du behöver ha de pengarna i bolaget för att du ska kunna driva ditt bolag utan några problem. Och därför betyder det att din aktieutdelning bör alltså ligga i en paritet vad du klarar som företagare för att du inte ska få några bekymmer att driva vidare ditt företag. Det är nummer ett som jag anser när man ska, vad man ska tänka på när man gör en aktieutdelning. Kommer jag ställa till det för mitt företag på ett eller annat sätt på grund av att jag tar ut för mycket pengar, då är det fel. Då ska man inte göra det. Nummer två är, ta ut så mycket pengar ur bolaget som du bara kan göra. Så den är lite motsägelsefull för punkt ett, men de två ska vara i symbios. För att du har ingen anledning, om inte du ska göra stora investeringar, du ska expandera. Om du har tänkt att jag ska ligga kvar ungefär på samma nivå, då ska du ta ut så mycket pengar i bolaget som du kan göra för att du inte ska tillföra bolaget någon risk. Och det ska du enbart göra på grund av att, för att vad händer om företaget går under och du inte har plockat ut pengar i företaget? Det är ju ganska, det är ju ganska jävligt hjärndött blir det i det läget. Så att jag har drivit företag med vinst i 10 år, men det 11:e året åker jag på en sån smäll som jag inte kunde förutse, och så plötsligt är alla pengar borta. Så att du har egentligen drivit ett företag och så har du ingenting att visa upp för det efter 10 år. Och det är ju inte heller en speciellt god tanke, eller en god, kommer man inte må gott av sen. Så därav så tycker jag det att det ska vara en symbios, att du får inte påverka företagets vidare drift, men du ska plocka ut så mycket pengar som företaget går ut. Så att ett väldigt bra mått mätt ungefär, det är 50-50. Om företaget går 300 000 i vinst, så tar du ut 150 och låter de andra 150 000 vara kvar i bolaget. Det tycker jag är en ganska bra balansgång, om man bara ska liksom säga på ett ungefär vad som hade varit ganska lämpligt. Sen har du då, som vi pratade om innan, har du väldigt mycket likvida medel sedan tidigare, så klart du kan plocka ut ditt fulla utrymme, till och med som alltså sparat i utdelningsutrymme kan du också plocka ut då, om du har pengar på kontot. Så att, men ska vi säga att du gör så, lägger upp en strategi för varje år och det inte påverkar din överhuvudtaget din status på ditt bolag med att du inte kan betala dina räkningar, eller det händer någonting i januari, en bil går sönder eller får inbrott, och sen ska inte det hända, men om det skulle hända så måste du ha pengar för att kunna betala de sakerna utan att det påverkar driften av ditt företag, så att du inte liksom plockat ut pengar och så plötsligt måste du investera in pengar igen. Visst, det kan du göra om man skulle vilja det, och låna ut pengar till företaget från din egen del och sånt där, men det blir bara stökigt, så därför plocka inte ut mer pengar. För att om du säger att ja, men det kan du visst göra och det ena och det andra, jo, men det sparade utrymmet, om du har mer utrymme att plocka ut en aktieutdelning, de kommer ju ändå ligga kvar i företaget till året efter. Så att det är ju inte så att du måste ta ut dem direkt. Ta ut pengarna i bokslutet, men låt dem stå kvar om det är möjligt. Alla kan åka på en känga då och då. Sen har du ingen ränta på dina egna sparpengar, men bra möjlighet att ta ut ränta på bolaget för att du lånar. Ja, precis, absolut. Så är det till 100%. Och sen är det mycket reglementen där med att man med låna och ut pengar till bolaget och det ena och det andra. För att det inte är så, det är inte riktigt så enkelt som att jag lånar in 50 000 till bolaget av egen ficka, så är det inte så lätt för dig att ta ränta på de pengarna. Även om man tycker så här att jo, men hade jag gått till en bank och lånat pengar av dem, så hade ju de tagit ut massa procent och det ena och det andra. Absolut, så är det. Men det är lite trixigt och knixigt det där. Så att man ska ta det väldigt lugnt när det väl kommer till de bitarna och verkligen prata med sin revisor för att veta att du är rätt ute. För det kan lätt bli väldigt, väldigt fel. Och blir det fel så kan det bli väldigt tråkigt. Både straffavgifter hit och dit som alltid. Så att snacka med din revisor om man ska göra det. Men i alla fall, ta ut pengarna, absolut. Ta ut pengarna i bokslutet. Men det menar Tony givetvis att lyft fram vinsten. Är det Tony menar med det? Att vi säger att vi går in innan vi ska göra bokslutet, och så säger vi att vi har ett resultat, ett EBIT-resultat innan finansnetto och skatter och allting sånt där, va? Innan det då så har vi ett resultat, ackumulerad vinst kan man säga. En ackumulerad vinst på 300 000. Och då är det så här, ibland så finns ju saker och ting du kan göra med pengarna där. Du behöver inte lyfta fram dem. Man kan investera i fonder, man kan göra det ena och det andra.
Det Tony menar är att du lyfter fram vinsten. När du väl har lyft fram vinsten så behöver man då inte ta ut vinsten i aktieutdelningen, utan det du gör ju årsstämman. Säger att så här mycket pengar ska det bli utdelning på aktier. Men säger man då till exempel vid årsstämman att vi ska inte ta ut någon utdelning på aktierna även om företaget har gått med vinst. Det betyder att man då har lyft fram resultatet, och det är det Tony pratar om, att ta ut pengar i bokslutet. Ska vi se vad Tony säger. Helt okej att ta samma ränta som en bank, men helt rätt gjort. Ja, precis. Jo, men amen. Det är precis som Tony säger, så är det så att absolut kan du ta ut. Du kan ta ut hyra av ditt lager hemma till exempel. Men det är som sagt, det ska vara väldigt viktigt att företaget då har bara tillgång till det. Att du ska inte använda det för dina privata ägodelar, utan det ska bara vara företaget. Det ska vara en egen låskolv till exempel som företaget har tillgång till. Och lite sådana här saker runt omkring, saker som ska göra att företaget ska nyttja detta. Och inte din privata, för att är det privat då är det förmånsbeskattat till exempel, och då kanske du inte får hyra ut det. Så att det finns lite reglement, och säkert, nu kan inte jag riktigt de här reglementen när det kommer till att låna ut pengar till företag. Jag har bara fått tips till mig själv att man ska passa sig lite för det, så att jag har aldrig gjort det själv, så att jag kan inte påtala om det är lätt eller svårt. Men jag tror säkert att det finns mycket regler runt det som det finns runt allt annat för att det ska gå rätt till. Men i alla fall, lyft fram resultatet, absolut, det tycker jag är jättebra. Och genom att lyfta fram resultatet, precis som Tony säger här, lyfter du fram resultatet så betyder det att du visar upp till exempel på alla bolag att du går med vinst. Och det är ju väldigt tryggt med folk som ska göra business med dig, att de ser att oj, det här företaget går med vinst. Och om man väl ska vara underentreprenör till dig eller man säljer grejer till dig, så är ju det en ganska trygghet att gå in och titta. Det är att året innan så gick de med 5% i vinst. Och nu när vi tar procentarna och snackar procent, så tycker jag, alltså är man ett företag som ska bedrivas och man har en plan för att mitt företag, vi har inget liksom lyckosökarföretag. Utan jag är ett företag som ska bedrivas för att finnas i det långa loppet. Alltså jag vill inte bara finnas i 2 år och försöka dunka in ett riktigt högt resultat och ta ut pengarna och sen lägga ner företaget liksom. Utan jag är inne för the long run liksom. Jag vill att företaget ska liksom expandera eller bygga starkt under väldigt, väldigt, väldigt många år. Då tycker jag att en 5-procentare är bra. Det är en bra avkastning. Alltså, man kan tycka att 8% är jättebra, 10% är ännu bättre och 15% är skitbra. Men jag tycker att 5% är bra, och låt mig förklara varför. För att varför jag tycker att ett 5% resultat är jättebra, det är på grund av att oftast, ska jag inte säga det, men går du 5% i vinst så har du oftast ändå gjort saker och ting för företaget. Du har gjort saker och ting för dina kollegor, dina anställda. Man har köpt in rätt saker till företaget. Man har köpt in lite grejer under året. Liksom allt möjligt sånt här. Att man har liksom inte maximerat företaget bara för att generera det absolut största på sista raden. Utan man kanske har köpt in lite speciella grejer. Man kanske har köpt lite dyrare skor till sina anställda. Man kanske har ett extra trevligt julbord. Eller man har någon konferensresa som man har trevligt tillsammans med sina underentreprenörer. Eller massa kurser eller utbildningar. Eller alltså, och sen betyder inte det att företag som går med ännu mer vinst inte gör det. Det ska jag absolut inte säga. Men därför tycker jag att en 5%-regeln där, att gå 5% i vinst, det är jättebra. Och man behöver inte ens gå 5% i vinst för att vara bra. Utan det har ju allt med så mycket parametrar att göra. Men 5% i min bok, det är ett bra resultat. Har man en omsättning på 10 miljoner och går 0,5 miljon i vinst, så tycker jag att det är ett bra resultat. Alltså 5% är bra. Förut så tyckte man ju 7%. Pratade man om att 7% är bra liksom. Men jag i min värld tycker 5%, det är ett bra resultat. Jag tycker inte det är att, jag tycker inte man, sen är det ju så här, nu är det olika vad man är ute efter i sitt företagande. Om man är ute efter att generera en stor vinst, man är ute efter att generera bra pengar, eller om man är ute efter, man kanske inte har dem,
alla företagare där ute går inte bara efter sista raden. Efter, även om sista raden är det absolut viktigaste, så kanske inte det är att maximera vinsten som är det absolut viktigaste individmässigt. Man kanske tycker att företagaren är väldigt roligt. Man tycker det är gött av sina kollegor. Man tycker det är trevligt med allting som man gör under året. Man går alltid med en liten vinst kanske. Men man kanske inte riktigt är ute efter den här miljonvinsterna liksom. Man kanske inte har det målet, utan man kanske mår väldigt bra som man har det. Man kanske vill förändra det på det sättet att man får bättre kunskap, man går lite utbildningar, man kanske utbildar personalen på det du själv är duktig på, man kanske låter personalen utbilda dig på det som du är dålig på. Ska vi se, Jimmy. Det hänger väl på typ av verksamhet. Om man ställer konsultbranschen mot installationsbranschen, så installationsbranschen mycket fler kostnader för att kunna fungera. Konsulter i mitt fall behöver en dator, program och skrivbord. Där blir marginalen annorlunda. Ja, men självklart är det givetvis branschanpassat, precis som Jimmy säger. Det är ju självklart jättestor branschanpassning på omkostnadstalet som vi hade gick igenom. Jag tror inte det var förra gången. Förra gången så gick vi om omkostnadstalet. Så självklart så är det omkostnaderna jätteannorlunda gentemot vad man får per timme. Och ska man säga konsultbranschen, så gör ju inte de generellt sett täckning ens på 100%, utan man kanske tycker en konsult som har täckning på 90% är svinbra. Hade du gått på installationsbranschen och sagt att någon som har täckning på 90%, så hade man inte alls varit nöjd med det. Så att självklart så är det väldigt branschanpassat. Men oavsett bransch så tycker jag fortfarande 5%. För att om man då ser konsultbranschen och då går 5% i vinst, och du inte har speciellt mycket kostnader, förutom då möjligtvis, du har ju försäkringar om det nog går i käpprätt ändå. Så jag tycker ändå 5% är bra. Sen kanske det är ännu bättre med 10, och det är ännu bättre med 20, och du kan gå 50 också. Och det är skitroligt om de företagen som kan hitta ett sånt bra resultat. Men det är också vad man står efter. Jag tycker för min del, när jag tittar på företag, och vi tillsammans har ju kollat på alla bolag ganska många gånger, om ni har varit med så kollar vi på alla bolag ganska mycket. Och jag menar, ser du ett företag som oftast går med 5% i vinst år efter år efter år, så vet de ju ändå vad de håller på med. Alltså de ligger alltid på rätt sida liksom. De ser redan innan att de genererar tillräckligt de här pengarna, för att gör vi på det här sättet så kommer det gå bra. Och man kanske inte bryr sig om att, du vet, grymt. Nu ska vi ta bort den snabbt. Varför ska du... måste jag blockera bara för att ta bort det eller? Nej, inte intresserad av... förlåt mig, det var inte meningen att blockera dig, men det är tyvärr, behöver inte, absolut inte punktera ut var folk bor, även om det kanske är viktigt, men så är det i alla fall. Så att, lite där med vad man tycker att man går ut. Jag vet inte vad ni själva har ni en annan åsikt? Vad tycker ni själv är en bra vinst? Vad är ni själva, om ni går in och tittar på ett om ni själva tycker att ni har, alltså vad tycker ni själva är bra liksom? Vad är 5%, är det 10%, är det liksom, om ni gått in och tittat på ett företag med liksom de här grejerna som finns runt omkring, vad tycker ni hade tyckt var ett bra resultat? Det är jag jätteintresserad att veta. Sen har vi haft lite gött snack om vinster, och gärna, jag fortsätter gärna prata med er och säga gärna vad ni tycker liksom. Hur många procent är en bra vinst liksom? Vad tycker ni? Vi ska hoppa vidare lite innan folk hinner kommentera det. Trots en osäker konjunktur, alltså rekord för julhandeln igen. Det är ganska roligt att det är rekord för julhandeln innan vi har gjort. Nej, men det är ju en research. HUI Research säger att, analysföretaget säger att julhandeln kommer slå rekord igen. Prognosen är att försäljningstillväxten i december kommer uppgå till 3%. Det har ju också att göra med lite med allt möjligt att göra. Det har ju lite med inflation att göra också. Det är alltså, man får ändå liksom, ibland får man ta in lite egna värden i saker och ting. Vi har ändå haft en inflation. Alltså du bara kollar på din egen löneutveckling. I de flesta branscherna så har du ändå gått upp i lön. Och om vi säger så här, att alla människor i hela Sverige helt plötsligt får en löneförhöjning på 3000 kronor. Vi leker med den tanken att alla i hela Sverige får en löneförhöjning på 3000 kronor. Då betyder ju det att folk kommer ha mer pengar på fickan.
Och troligtvis så kan man ju med den kunskapen veta att julhandeln till exempel kommer, folk kommer köpa mer för att man har mer pengar på fickan. Så att inflationen spelar också väldigt, väldigt stor roll i just, man får kolla inflation också när det, bara, det slår rekord, och tänker man, oh shit, är det rekord igen? Ja, men då måste man ta in de här grejerna vid sidan av för att få hålla det lite. Hur stor är inflationen då? Och så lite sånt där då. Men det var så en omsättning på 80 miljarder, 79,8 miljarder kronor, julhandeln. Justerat för prisutvecklingen är det en ökning med 2% jämfört med förra året. Hittills under 2019 har försäljningen utvecklats stabilt, vilket är en trend som fortfärdas året ut. Störst på nätet. 2018 minskade decemberförsäljningen jämfört med tidigare år, främst beroende på en rekordstor Black Friday-försäljning i november och oro kring bostadsbranschen. Och det gäller lite, det är ganska roligt när det kommer till de här nya dagarna. Det är Cyber Monday och Black Friday och Brown Thursday eller något. Nej, det finns inte än, men det kanske kommer snart. Så att jag menar, det är egentligen, om vi ska se i företagarsyfte, så är det ju självklart väldigt intressant att veta, alltså, hur mycket pengar som omsättes i alltså butiksnäringen och alla de här liksom butikerna man väl handlar i under själva julledigheten, som är väldigt, väldigt, givetvis väldigt viktigt för de flesta företagarna som bedriver sina verksamheter, för det är oftast då man hämtar hem hela året för att man har så hög omsättning. Men om vi kollar lite där, försäljning per person. De tror att varje person kommer betala 7 735 kronor. Det är, lägger vi så mycket på julklappar, lägger vi nästan 8000 kronor per person i försäljning, alltså i där. Det jag vet inte om jag jag vet inte riktigt om jag 7000 kronor, ja, det är ganska mycket, nästan 8000 per person. Alltså är man ett hushåll på två personer så lägger man alltså nästan 15000 kronor. Tony, 5% är helt bra vinst idag i ett relativt nystartat företag är plus. Och möjligt till lönen är ok till arbetet, för en stark känsla att företaget är på rätt väg. Ja, precis. Jajamän. Och där är självklart är det ju absolut en viktig aspekt i vinstprocenterna. Det är ju att löneutvecklingen ska vara branschanpassat, och håller på att säga att man ska ha en bra lönenivå. Det behöver absolut inte betyda att man ska ha den bästa, men man ska ha en bra lön. Det håller jag med helt med om, Tony. Jag vet inte, alltså, det är väldigt faktiskt mycket tycker jag. Men jag vet inte vad ni tycker. Tror ni att man lägger 7735 kronor per person i julhandeln? Jag är lite skeptisk alltså. Jag vet inte om man lägger så mycket pengar. Det gör man säkert, jag vet inte. Jag tycker det är starkt faktiskt. Lägger man så mycket pengar alltså. Ni får gärna säga vad ni själva tycker om det. Jag är väldigt, väldigt skeptisk. Från julhandeln till Kina. Det är egentligen, ska man säga, egentligen inte egentligen Kina, utan det här är egentligen det som jag tänker är internationellt. Totalförsvars forskningsinstitut FO har undersökt kinesiska bolagsförvärv i Sverige. Jimmy, hur mycket lägger du i julhandel varje år? Hur mycket lägger du och frugan? Eller din partner, ska man säga. Man ska inte givetvis din partner, ursäkta mig. Men i alla fall, vidare där, alltså, nu snackar vi om internationellt sett, hur mycket är det som köper företag i Sverige? Om man säger, hur liksom många är det som investerar i Sverige? I kartläggningen av FOI inviderar 51 svenska företag som numera är majoritetsägda av kinesiska bolag, och de 14 köpte till sig minoritetsposter. Bland annat helt enligt köpt upp den investerar finns Volvo, Spotify, Nevs, Nordic Cinema Group som äger Filmstaden. Majoriteten av investeringarna har gjorts 2014-2017 och aktiviteten var väldigt hög. Och det kan finnas ett mörkertal, står det lite längre ner, och sådana saker. Vad är det jag menar med det? Det är ju att
Det har med kronans värde att göra. Det har kommit en nyhet här den 29 november som är relativt ny, färsk på SVT om man vill läsa på det. Men det som är det är ju att vi ska gå in och kolla lite på kronans kurs. Alltså vad kostar kronan per... Vad kostar det att köpa in en dollar och en euro? Jag tror att vi snittar 4 000 till 7 000 totalt. Ja. Ja. Alltså det är mer vad jag skulle säga i min värld. Att man lägger 7 000 kanske per familj hade jag kanske räknat med. Jag tycker att det är otroligt högt att räkna med 7 000 kronor och nästan 8 000 kronor per person. Men det kanske bara jag som är snål. Eller Jimmy, du är snål kanske, det kan vara så. Vi kanske är snåla, eller ekonomiska kanske man ska säga. Tony, vad lägger du i julklappar per år? Du har ju flera barn också, det vet jag ju att Jimmy också har i och för sig. Ska vi se, men i alla fall, det vi ska prata om är kronans 2014-2017 investeringarna. Alltså, desto billigare dollarn är, desto bättre står ju våran, desto starkare är våran egen valuta, desto dyrare den är, desto sämre är våran valuta. Sen ser man ju då det blå strecket som är euron och det röda strecket i USA. Då ser man ju att USA har ju pendlat väldigt mycket i deras egen dollar och hur dollarn är värd, medan euron har varit lite starkare. Och 2014 sa vi, 2013 så var ju kronan ganska stark. Sen helt plötsligt så blev kronan ganska svag från april 2014 till mars 2015. Tjenare valtruten senare. Så att några månader där så tappade vi väldigt, väldigt mycket i värde på svenska kronan. Och vårt värde har bara fortsatt att sänkas. Så att kronan har bara blivit svagare och svagare och svagare. Desto svagare kronan blir, desto billigare blir det att köpa av Sverige. Och desto billigare blir det att investera i Sverige. Och det spelar ju alltså väldigt, väldigt stor roll när du ska snacka och investera i den svenska branscherna. Jag menar, kan du gå in och köpa någonting för liksom 20% billigare i Sverige än vad du kan göra någon annanstans bara för att vår krona är väldigt svag, så betyder ju det att det är klart att då får vi mer internationella ägare i Sverige. Och det är kanske inte heller alltid det är så positivt. Ibland är det väldigt positivt. Det beror på hur stor del av marknaden som ägs av internationellt sett. Men det finns ju också en risk där, till exempel som FOI pratar om här, att det är mörkertal. Att om Kina helt plötsligt går in och äger liksom halva företag Sverige liksom, så är inte det speciellt positivt kanske, om inte vi själva kan diktera hur vi ska göra med företagen i Sverige och att vi ägda av Kina. Det betyder att vi sitter ju i båten med Kina, och det är ju ett problem, kommer bli ett problem om det väl blir med så. Så att, men nu går Kina i och för sig lite sämre också. Men alltså, det är mer menar jag att alltså, internationellt, alltså, det är ju ändå man ska ju säga att man pratar ju lite om att vi ska gynna ett svenskt företag eller det ena och det andra så, här, liksom. Så många gånger så är det utlandsägt. Inte för att det egentligen spelar kanske jättestor roll så länge jobben finns kvar i Sverige, men börjar alla jobb försvinna i Sverige, till exempel vi ser att Volvo hade stängt igen deras industrier i Torslanda, i Göteborg till exempel, eller på andra ställen i Sverige, så kommer ju det inte vara positivt för Sveriges utveckling skull. Så att det här är, just nu så är vi inne i en väldigt, väldigt dålig, en negativ period. Det är ju inte så att det är den högsta någonsin, men det kommer euron, för den har varit dyrare. Men vi är väldigt, väldigt, kronan är otroligt svag. Och vi hoppas att den går ner lite i nivå, så den kommer ner lite till kanske att dollarn kostar 8 kronor någonting och euron kanske ligger på 9 eller någonting. Det tycker jag ligger helt okej. Men just nu så är det lite för billigt i Sverige. Det är lite rabatt i Sverige och det är inte heller positivt just nu. Kollar vi på konjunkturen, barometerindikatorn, alltså stämningen. Man har pratat om hushållsägare och företagare i Sverige. Där 100 är att marknaden är normal. Så är vi just nu nere på 94,7. Det är ju absolut inte på en sån här negativa som har varit under 09. Men vi ligger här 2012 var vi också nere. Men vi är ändå i en lite negativ attityd.
Och där, varför man pratar om just varför barometerindikatorn är överhuvudtaget någonting man pratar om, det är ju på grund av att väldigt mycket är ju en attityd. För att om alla tycker att ja, men det känns som vi ska gasa nu och alla helt plötsligt börjar investera pengar, då börjar det ju gå ganska mycket pengar genom i alla marknaderna och man hittar på saker och sånt där. Men börjar alla spara på pengarna, så då händer det ju ingenting överhuvudtaget och folk blir arbetslösa. Så att attityden spelar väldigt, väldigt stor roll, ska man veta, ute i branschen. Att det, alltså, själva, alltså hur vi tolkar saker och ting, det är viktigare än vad man tror. Till exempel om att man sitter med, jag kanske ska göra en investering nu. Men har man, går alla in med attityder, ja, men nu investerar vi istället de pengarna vi har, och då liksom drar vi igång för Sverige, liksom, motorn Sverige. Men det gör ju företagare redan, så att det är inte helt helt fel, om man säger så. Så det är jätteintressant att hålla koll på just alltså själva inställningen i Sverige, som är väldigt intressant att veta faktiskt. Så nu ska vi gå vidare, och jag vet inte om ni har sett det. Vi ska göra en liten, jag måste visa min underbara film. Jag vet inte om ni har sett den eller inte, och har ni inte sett den så får ni faktiskt titta lite med mig ändå, för att jag är väldigt, väldigt sugen på att kolla lite på den. Så det är, ska vi se här nu så det inte blir för högt för det här. Ska vi kolla på Aktörspoddens nya film. Och det vi ska göra med den, det är att filmen är alltså framtagen av mig då, givetvis. Jag som har tagit fram filmen. Det som jag har gjort med filmen, det är alltså, är helt enkelt för att det här med ge ordet liv, det är väldigt viktigt för mig. Det är liksom hela min approach till hela marknaden, det här med att man ska göra något gott. Man ska se till att man ska låta människor prata, och man ska inte tysta någon. Människor gör vad de misslyckade människorna inte var villiga att göra. Önska inte att det var lättare. Önska att du var bättre. Och det är faktiskt en väldigt bra, en bra grej liksom. Alltså, framgångsrika människor gör vad misslyckade människor inte. Det är väldigt hårt att säga, men det är lite så. Alltså, du som företagare idag, du gör någonting som någon annan inte skulle vilja, som annan inte gör. Och det är alltså så viktigt att alla människor som gör någonting som någon annan inte gör, att man ändå liksom, alltså det är så viktigt för Sverige, det är så viktigt för alla branscher, det är så viktigt för allt och alla, och det är så vi blir framgångsrika. Och det är liksom, och det är framgångsrikt, har ingenting, behöver inte ha med pengar att göra. Framgångsrikt kan vara att du är grym på fotboll liksom, eller du är, alltså det finns så mycket aspekter i det hela. Men den här är ganska hård, och den gillar jag lite gött. Såg den riktigt stil. Ja, men vad skönt att det inte var, du var bättre. Var inte jag det. Här har vi ägarna av Hotell Flora, Daniel och Karina, som jag träffar nästan varje vecka. Här är jag med min patenterade tummen upp. Gillar jag. Karin och Sara. Det är väldigt goda människor. De har ju bildat ett nätverk. Det finns även podden. De bildar ju ett nätverk med att folk ska komma och träffas och umgås med barn. Och det är liksom också den där, vilken grej liksom, alltså det här med personliga kontakten, att prata med folk. Och så, jag menar, för vissa gånger så kanske man sitter fast lite, även som företagare, att man kommer ut och tjöta med någon liksom, bara lite socialisera sig lite. Ibland vissa företagare kanske sitter väldigt ensamt. Och man ska inte få ta bort relationerna liksom, även om det alltid digitaliseringen som är idag och allting som är liksom, man får inte ta bort den personliga relationen. Den är så viktig för att vi människor ska må bra. Så att det är grymt viktigt att tänka på det liksom. Lisa, en jättedriven tjej. Om det är något du inte tycker om, ändra på det. Om du inte kan ändra på det, ändra på din inställning. Och det betyder alltså, hela den här grejen är att om det är någonting som är så du kan inte förändra den här saken, så ändra din inställning och sikta lite på något lite annorlunda då liksom. Ibland så måste man ändra på sin plan längs med vägen. Jag hade den här planen, jag ska hit bort,
Men det är inte bara så som ett rakt streck hela vägen rakt upp i toppen så här, utan det är så här upp och ner, upp och ner, upp och ner, upp och ner. Och den här är lite, alltså du måste, du går, det finns inget rakt streck rakt upp mot toppen. Det går, börjar inte här och så går det hela vägen rakt upp här och allting är så himla bra. Det funkar inte så. Utan det går så här, så här, så här, så här. Förhoppningsvis kommer du upp hit någon gång. Men det, går, det är inte ett dragsträck, och det är lite det jag menar med den. En väldigt, väldigt bra... Du inte kan ändra på det. En väldigt bra citat också, som jag gillar väldigt, väldigt mycket. Evelängen är grym, hon vann ju massa fina priser. Jätteduktig vd, de omsätter jättemycket, kanonduktig. Robin, jag gillar jag jätte, en underbar snickare från Hofors. Ska jag faktiskt åka upp till Hofors snart och göra lite intervju med även Robin. Otrolig underbar kille, en byggföretagare. Kalarius om ont, jag vet inte om ni har lyssnat på podden. Han håller på med smärta i kroppen, och det är som vi alla har. En riktigt trevlig, underbar gentleman också. Skrivit en bok och är jätteduktig och mycket, skriver mycket tidningsartiklar och såna här saker om vad man inte ska göra med smärta. Till exempel inte sitta som jag gör nu, utan man ska sitta med axlarna bakåt och liksom sådär, va? Sitta rakt med nacken också. Jag sjunker ju alltid ner så här, jag vet inte, så här, men det är också görviktigt. Hur dåligt än livet verkar, finns det alltid någonting du kan göra och lyckas med. Och det är att det är Stephen Hawking som har sagt det också liksom. Med de förutsättningarna den människan har haft och så mycket framgång han har gjort, och just att ha det mindsetet att okej, okay, jag klarar inte det just nu, men den här grejen klarar jag istället. Att istället för att liksom slå sitt huvud blodigt på det som inte fungerar just nu, gå över och gör någonting som du kan och klarar, få bollen i rullning liksom. Det kan vara med att du inte har jobb. Att helt plötsligt att jag står utanför arbetsmarknaden. Okej, men vad, just nu så vad ska jag göra för att komma in? Och jag söker jobb. Okej, men jag måste göra en ny approach till det hela, hitta på ett annat sätt liksom. Det är jäkligt bra. Han är vass, han var väldigt vass. Alexandra Benius, en underbar gentleman, och vi har suttit och kört mycket intervju med. Gula väggen, ja men det var en helt underbart ett underbart företagande. Alltså driva ett företag på att vara en klack. Det är nog det enda företaget som jag vet bedrivs på det sättet i alla fall, med svenska landslaget i alla fall. Och det är sjukt intressant faktiskt. Hur gör man en business på det liksom? Men det som är det underbaraste med just företagsverige, att det finns så mycket företag där ute som man inte trodde existerade, som gör saker som man aldrig hade någon aning om att det fanns. Jag menar det, och det är det som är det underbara med företagandet, att man hittar alltid ett nytt företag som gör någonting som man aldrig visste att någon gjorde. Och det tycker jag är det som är det absolut underbaraste liksom, att man lyfter blicken, så plötsligt så är det någon som gör någonting som man liksom, shit, det där visste jag inte ens att det fanns. Marcus, ja, IFK Göteborg behöver man inte man presentera. Modigt, oförskräckt, njut av tävlandets sötma, att visa prov på det bästa inom dig. Och det säger sig själv, kan man säga. Johanna, jätteduktig. Hon kör ju såna här mammaträningar och sånt med jättestora grupper i Göteborg. Parken i Göteborg, som jag inte kommer på vad den heter nu. Som alla vet vad den heter, men jag glömde av den just nu. Grillmästaren, en otroligt härlig gentleman. Magnus, också en riktigt god gubbe. En företagare. Framgång är inte evig. Motgång är inte slutet. Det är modet att gå vidare som räknas. Och det är så sant som det är sagt. Nu var ju det anonym. Men alltså, det är inte, alltså, även om folk tror det, så är det inte framgångarna som definierar dig, utan det är hur man går vidare från motgång. Det är det som definierar dig. Det är, som företagare så, alltså, varje motgång där man sitter med inga pengar på banken, man vet inte hur man ska göra. Alltså, man vet inte någonting. Man känner sig helt vilsen. Alltså, vad ska jag göra? Jag får inte in pengar, jag kommer inte kunna betala de här räkningarna, hur ska jag göra? Alltså, vi vet inte hur vi ska lösa den här processen, för vi har aldrig gjort det här tidigare och vi står liksom och i blindo liksom. Alltså de grejerna, när man väl har gjort det och man vågar och man nu tar risken och man utmanar sig själv och man liksom går i ett stålbad och såna här grejer. Det är det som definierar den alltså. Det här har hon har gjort en grym resa, ett onlineföretag. Pernilla, det är jätteduktig. Michaela Portugården, ja,
Jag är också en företagare som håller på med att sälja. Han hjälper företaget med försäljning kan man säga, vid Mentis Group. Håller på väldigt mycket med småföretagare, hjälper med liksom attityd och såna grejer. Jätteintressant avsnitt. Vi har ju till och med gjort 2 avsnitt. Rickard är näst mest nedladdade avsnittet faktiskt. Han är arbetsledare. Det tror man ju inte att aktörsbörden ska få en arbetsledare. Men Rickard är en riktigt god gubbe. Och vi pratade om ädelt hantverk med Rickard. Det är som med gamla linoljefärger och hur man ska göra med dem. Och hur man applicerar det på liksom, ja, idag. Liksom. Jag var på att knacka och borta hålla på så här. Men knacka på kontoret så här sent. Underbart. Riktigt god gubbe. Var inte rädd för att ge upp något bra, för att sträva efter något fantastiskt. Och där är ju det här kan vara en liten grej till mig personligen också. Jag vet inte hur ni själva anser det, men alltså det här man, ja, men vi är duktiga på det här liksom, men för att vi ska bli bäst så måste vi göra något annorlunda. Och det kan ju, det är ju en risk hela tiden att gör vi någonting bra, men för att bli bäst så måste vi gå genom, göra x antal fel, och vi måste hitta en väg och såna grejer. Så att det är vissa människor som vågar ta risker, stora risker. Jag är absolut en risktyp människa, men jag är inte jag är entreprenör på det sättet att jag driver mitt företag, jag driver lite olika företag och sånt där. Men citatet är inte riktigt till mig, för att jag är inte så här riskfylld. Kanske har kommit med åren att man är lite mer så där. Men ja, det är ett härligt citat i alla fall. Fantastiskt. Jättetrevlig här också. Från Stockholm. Håller på med säkerhet. Johanna är riktigt energiknippe. Flexmassage. Det är där faktiskt jag går och kör min personliga massage. Otroligt trevligt företag som ser till och håller på med deras franchise. De kanske, man vet aldrig. Snart kommer de dyka upp över hela Sverige, tror jag. Tony, ser att du ler i hela kroppen när du talar om din video. Den glädjen i entreprenörskap. Vad är ditt mål, Johan, med podden och allt du gör? Familjen, har du gjort en analys om framtiden? Ja, men jag älskar den här filmen. Ja, den här filmen... faktiskt, jag fick en kommentar om den här filmen av Daniel, som är min voiceover, han som pratar, om man säger. En underbar kille. Så behöver ni någon voiceover så rekommenderar jag honom. Skittrevlig, underbar att göra med. Och fick en kommentar av Daniel om denna filmen. Jag blev rörd till tårar liksom. Alltså, nej, men alltså, mitt mål är helt enkelt att visa upp alltså företagssverige på riktigt. Och det är alla politiker och alla säger ju alltid på riktigt och lalala. Men alltså genuint sett alltså visa upp de här människorna som ska starta företag första gången. Visa upp de här människorna som är drivit ett företag i 3 decennium, eller visat upp de som har drivit i 2 år, eller någon multimiljardär liksom. Alltså visa upp att det finns så himla många nivåer på något sätt, så andra företagare ska hitta någon som man känner att ja, men de är ju där jag är. Alltså det är någon annan som har varit här också och är på samma marker. Jag kan liksom, man kan utbyta idéer och man känner, det är det jag vill liksom. Jag vill att företagare ska få alla verktyg som man kan få för att driva sitt företag framgångsrikt. Det är liksom egentligen mitt mål. Det är det som med aktörspodden, med Moder Johan. Jag har liksom inget vinstdrivande syfte överhuvudtaget, eller att jag ska bli känd, eller jag har liksom inga sådana saker, utan jag tycker företagandet är så roligt. Och liksom kunna vara med och man diskuterar och man utvecklas och man utvecklar andra. Alltså det är, jag vet inte, det är underbart med företagandet. Jag älskar företagandet. Och det är det. Familjen, ja. Min familj är bara så de mår bra. Det är mitt mål. Jag lyssnar mycket på min fru, vad hon vill. Så att hemma är det lite frugan som bestämmer. Och vi flyttar var och varannat år, så det är ju bara att acceptera. Det är bara att följa med på den resan liksom. En annan vill gärna bo på samma ställe resten av livet, men frugan, hon tycker om henne och flytta lite, så vi får se lite om vi hittar någonting som hon accepterar. Men det är en resa där med, kan jag säga, med barnen och hela den biten. Så att, nej, det, det,
Bara att de mår bra och gör det de vill göra. Det är det absolut viktigaste. Genuin tack. Jag gör det med, kostar inget med mentorskap. Nej, precis så är det, Tony. Jag håller med dig till 100%. Och det är, sånt, det är det som behövs. Liksom. Alltså, ge någon annan en liksom, räck handen. Ta dem på axeln. Är det något du behöver hjälp med? Alltså det här, liksom hjälpa varandra liksom. Det är alltså, det, nästa gång du själv behöver hjälp liksom. Det är precis helt rätt väg för att komma framåt. Jag lärde mig att alltid ta så här som... byter musik. I början är lite mer rivigt, lite mer liksom. Nu går du över till det här kärvänliga, goa liksom. Saker jag aldrig gjort förut. Utveckling och trygghet kan inte samexistera. Och det är så sant som det är sagt. Ska du utveckla någonting, ska du göra någonting bättre, ska du räkna på nya jobb, ska du ta in nya anställda, ska du ta in första anställda, allting, alla de här sakerna som gör till att du utvecklar ditt företag är att leva utanför comfortzonen. Och det, du kan inte utvecklas och vara trygg samtidigt, utan man får välja en av sakerna. Och det är därav det är så viktigt att pendla mellan dem. Alltså, ibland behöver man en stadig mark att stå på liksom. Och är man i den som företagarna, är man just i sitt liv där man behöver trygghet för att det händer mycket saker runt omkring, då kan jag säga det är det man ska vara. Men sen är det ju där att man kommer oftast till en poäng där man känner att det händer ingenting. Då kan jag säga det är dags för att hitta en utveckling och hitta ett mål, ett nytt mål och spänna bågen till hela tiden, så att man är på väg någonstans. Det är väldigt viktigt. Det är väldigt, väldigt viktigt. Åsa ska starta sitt företag. Jätteintressant. Får se hur det går för henne. Alexander Förselius, en jättetrevlig härlig kille som gjorde podd med, som har autism och har drivit sitt företag i väldigt länge. Och det som man inte vet, eller som väldigt många inte vet, för att man kanske inte pratar om det så ofta, det är att väldigt, väldigt många människor med autism driver eget företag. För att de kan ha svårt att hitta sin roll ute på arbetsmarknaden, så då startar de egna företag istället. Och jag tycker det var viktigt att belysa det, att väldigt många med autism driver företag. Alexander var jätteduktig. Nu valde han dock, såg jag här om dagarna, att sluta med sitt företagande på grund av olika omständigheter. Men ett jättetrevligt avsnitt helt enkelt. Härlig kille. Louise, jättebra. Prata om ohälsa, som vi alla människor har ohälsa någon gång. Det finns ingen människa som alltid mår bra. Alla människor har en dipp. Alla människor har gått igenom stora grejer i sitt liv där man känner att det är bara mörker. Liksom. Man är inte ensam. Och det är väldigt viktigt att prata om det på grund av att man kan lyfta någon annan som kanske är lite nere. Alltså det är viktigt. Det är en väldigt viktig aspekt i företagandet. Handling är den grundläggande nyckeln till all framgång. Och det är bara att börja. Det är alltså, Pablo Picasso sa det för så många år sedan, jag har ingen aning hur många år sedan det var, men det är bara att börja. Det är bara att göra det. Det är alltså, för att du ska nå dit du vill, så är det bara att göra det. Och det sitter du och funderar på att starta företag, det är bara att göra det. Det finns alltså ingen framgång i någonting, något som inte kräver en handling. Sen kanske man ska ha det i huvudet med sig också, men det antar jag att vi alla har. Ja, men det är underbart, första bandet faktiskt. Det är 5 pers i studion, det var första gången. Det här är ett jättebra avsnitt. Jag vet inte, för folk som har sett det med Jenny, alltså hur man pratar. Alltså man säger att 5% är det du säger, 95% är kroppsspråk liksom. Men hur man pratar, pratar man mörkt, pratar man tillbaka, lugnt och sansat, pratar man framåt, nu ska det hända grejer här, vet du. Alltså det är faktiskt väldigt, väldigt intressant. Och det här med retorik, och man ser alla de här människorna som har, politikerna som är väldigt, väldigt duktiga retoriskt. De står framme på scenen och de pratar, och liksom de har gått kurser på hur man ska nå ut med sitt budskap och sådana här saker. Och ja, men det är väldigt intressant faktiskt. Faktiskt, jag tror att alla kan bli lite bättre retoriskt. 3 goa gubbar håller på att säga, men vi snackade lite. En man som inte tänker själv, tänker inte alls. Och det är så sant som det sagt. Nej, det är
väldigt många trevliga saker som händer där. Men det är en hyllningsfilm. Nu har vi nästan gått igenom hela filmen ändå. Det kanske inte var riktigt meningen att vi skulle göra det. Men jag blev fast vid filmen. Jag gillar den som sagt väldigt starkt. Så har man inte sett det så tycker jag att absolut man ska titta på den och säga vad man tycker. Det som jag gjorde när jag gör mina filmproduktioner. Det kan vara ett tips till alla där ute som gör filmproduktioner. Nummer ett. Lägg upp en mapp. Lägg in alla kort och alla filmer som du vill ska vara med i filmen. Om du ska skapa liksom en film. Ta med allt material i en mapp. Sen sätter du ner. Så döper du om alla filnamn på bilderna och filmerna. Så döper de 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så till hur många du har. Och när du väl har gjort det så har du kanske 70 filer från 1 till 70. Och så sitter du och så tittar du på dem. Alla bilder som du har i den här kategorin i den filmen. Och så känner du att om det känns som ett bra flöde. Sen när du väl har hittat strukturen på alla bilder och alla videos och allting som du vill ska visas upp i en film. Så skriver du, då går du in och så skapar du ett textdokument och så skriver du bild 1. Och så vad du vill förmedla med den eller alternativt vad du vill skriva i text till den. Och så gör du så 70 gånger. Så har du en grundstruktur med flödet i filmen med det du vill visa upp. Vad du är du vill förmedla med varje bild eller och säga med varje bild. Det är ett jättestort plus om man ska göra en företagsfilm till exempel, om man vill förmedla en känsla eller trygghet kanske, om man vill förmedla vad man nu vill förmedla. Men det är i alla fall ett jättestort tips om man ska göra en filmproduktion. Mallar, ja, vi la upp omkostnadsmallen, gjorde vi. Vi ska avsluta, nu börjar klockan sticka iväg lite, men vi ska avsluta med Ericssons mutskandal. Det ska vi avsluta med. Det är så roligt när vi snackar när det blir företagande som blir så stort så att man inte längre liksom håller sig till Sverige utan man håller sig till världen. Och det som är så himla roligt, det är ju att alltså de här bötrarna som blir, alltså de ska betala 100 miljoner kronor till en mellanhand i Monaco, så hjälpte de vinna en miljardorder på ett militärradarsystem. Och på grund av att då de gjorde den här, jag tror att det är redan liksom officiellt och de är dömda och sådär. Då är det alltså USA som är världspolisen när det kommer till banker, om man inte vet det. Så det är USA som lägger skadeståndsskyldighet, så får du betala till USA för att du har gjort en grej i Mexiko. Det är för mig väldigt intressant. Så att när vi har kommit till den, när vi har kommit till, vi har ju två stycken då grejer som man inte ska göra, eller två grejer som vi kommer antagligen bli om vi blir globala. Vi kommer bli bannade i Kina, för om man inte blivit bannad i Kina, då hör man någonting fel. Och har man inte fått böter av USA, då har man antagligen gjort något rätt. Så det är ju lite två olika saker där. Till nästa vecka så tror jag att vi kommer fortsätta lite som vi gör. Vi kollar lite med hur det ser ut på marknaden. Nu den 16 så har Tillväxtanalys kommit med resultatet på hur många konkurser vi haft i november. Vilket kommer vara görintressant att titta på. Så det kommer ju vara en stor fokus nästa gång. Sen ser vi om det är någon som skriver in till programmet, håller på så här. Och ser vi om någon ibland så kommer det någon med en insändare som vi tar och kör. Och det har man alltid möjlighet att göra. Har man någonting att säga och vill säga någonting egentligen om någonting, så har vi ju företagsnyheterna som ligger uppe. Som ligger uppe fortfarande. Och det finns lite kriterier som man kan fylla i. Men har man bara någonting om företagen som man vill säga också, så är det alltid helt enkelt helt rätt att bara skicka in. Ska se vad Tony säger. Visst är det enkelt att vara företagare, men bestämmer själv om man går upp eller inte. Sen är det aldrig för sent att ge upp. Tack för idag. 5% bättre än förra gången. Du var 5% bättre än förra gången. Tänk om jag kan vara 5% bättre varje gång. Alltså vilken grej. Alltså
På 8 år på 8% eller vad det är, så har jag fördubblat pengarna, eller 10 år kanske det. Ja, just det. Men då kanske jag blir dubbelt så bra. Det är inte helt fel, om man kan bli ännu lite vassare. Sen är, som sagt, kanske man inte är TV4 lämpligen, men om TV4 är bra, det vet jag inte i och för sig. Men. Tack så hemskt mycket för den här gången. Allt är lika roligt. Och är det någonting så finns jag i kanalerna, sociala kanalerna. Och är det någonting ni vill förmedla till världen, glöm inte att skicka in företagsnyheter, så ska jag ta upp det. För det tar jag alltid upp i programmet. Grymt, tack för att ni var med idag. Allt är lika trevligt. Tack till alla som har kommenterat. Det är alltid skitroligt att när ni väl kommenterar. Allt är roligt, och jag försöker vara så himla läsa alla och vara med. Och det brukar jag kunna göra. Men tack för idag, och på återseende till nästa vecka. Ha det nu så himla gött.